Vi håller på med vårt första skript här, Turtle, och jag tänkte prata lite grann om variabler. Variabler kan finnas på olika ställen. Dels kan man skapa en variabel i själva en action, en del av hela projektet. Och dels kan man ha globala variabler. Om man har globala variabler så trycker man på plusset här, så variables här. Men det är sådana som ska finnas i hela projektet. Om man bara vill ha en lokal variabel, då kan man till exempel klicka, om vi vill ha en här, klicka där, skriver på plus, och så finns det här, sen är var, new variable, klicka där, så kan man ta bort det där, byta namn till C till exempel, och så ser ni att det är sån här tecken som betyder tilldelning, då tilldelar man den här variabeln som heter C, till exempel värdet 100, klickar utanför här. Då kan jag till exempel använda den här variabeln som finns här. Istället för att skriva 100 sådär, så skulle jag kunna använda den här variabeln. Klicka där. Så tar bort det här. Så använder jag, ser ni här. Här kommer variabeln. Här finns i också variabeln. Men finns den här. Och då ser ni också vilken typ av variabel det här är. Det är typen här, number, alltså ett tal. Klicka på den. Och så avslutar jag med en parentes också. Så då har jag istället för att jag skrivit 100 här, så har jag den här som är en number, på grund av att den innehåller ett tal. Jag kan också här, om jag vill i den här for-loopen, lägga in något extra. Se att allt som är blå markerat här, det är innanför den här for-loopen. Så det körs 4 gånger. Om jag klickar där, lägga plus, så kan jag använda den här variabeln c. Så kan jag tilldela den ett nytt värde. Och när jag tilldelar ett nytt värde, här fick den ju 100. Till ett nytt värde, så kan jag använda variabeln i sig och lägga till exempel 5. Så. Det här kan betyda att först så kör den här turtle 100, så går den upp och ner hit, så blir det 100 plus 5, 105, går det upp igen, så blir det 105, så blir det 110, så blir det 115, 120. Så att längden här kommer bli större och större. Nu kör det här, så ser ni att det blir längre och längre. För att den här ska synas igen, så för det blev ju bara så här tjockt, så tänkte jag att det skulle minska på thickness. Det går upp hit och minskar till 5 istället där. Så att den blir lite tunnare. Och nu ska vi se. Och förutom att thickness kanske ska ta, förutom att 4 gånger, så tar vi 10 gånger istället. Så, nu. Då ser ni att vi får en längre och längre sträcka här, och det blir som en spiral. Och tar vi en sån här, så blir det annan färg. Så, då har vi använt en lokal variabel C här, lägger in den i forward, ökar den med 5, kör den 10 gånger. Då får vi det här resultatet. Så det är en lokal variabel.